Välkomna hit. Ja, vi firar ju hela tiden här i vårt program att vi fyller 10 år. Och med det vi har firat med har varit historier som många tittare har önskat att få se igen. Historier som har berört väldigt många. Och den här historien nu berörde oss väldigt, väldigt mycket, och inte minst mig. Det är faktiskt 10 år sedan som Susanne och Anders Granström var här. Och de kom hit och berättade om något av det värsta som kan inträffa i en familj för föräldrar. Nämligen att deras son Oscar fick plötsligt besked om att han hade en aggressiv hjärntumör. Han var då 19 år gammal, och Oscar kämpade och kämpade, men det gick inte till slut. Och här berättar Susanne och Anders Granström om sorgen och minnet efter Oscar. Han var ju vid medvetande hela tiden, och han hade ingen morfin, han hade inga mediciner i, och han fick dö hemma då i våran famn, och vi fick säga det vi fick och ville säga till honom, och han kommunicerade med ögonen. Mm. Ja. Vad jag undrar då är, när han sen dör, då kan jag bara försöka, det kan man ju nästan inte om man har barn, föreställa sig den tomhet och den förtvivlan som inträffar. Hur kommer man upp igen ur detta? Först efter, precis efter Oscars död, då var det tomt. Då blir det som en tomhet och sen en trötthet. Det är ju en enorm trötthet eftersom vi har ju levat skarpt läge så länge. Men Anders och jag, vi hade ju pratat då när vi reste bort direkt efter Oscars begravning och bara ville vara på två. Och där bestämde vi oss att vi skulle leva vidare tillsammans. Och det var inte heller så givet att ni skulle orka leva tillsammans. Nej, för du är ju ensam i din sorg. Mm. Jag var i min sorg och Anders i sin sorg. Mm. Och även fast vi har ett liv tillsammans så står du ensam. Mm. Ja, innan ni ska få träffa Susanne och Anders idag så vill jag att ni ska se vad som hände sen. För under den här resan när de åkte bort så fattade de ett väldigt viktigt beslut. Jag var ju 43 år när Oscar dog. Och vi hade ju fått Oscar. Och så jag sa att, men hur? Och jag älskade Anders så mycket så att jag sa att då, jag ger dig frihet att kunna bilda egen familj. Men då sa han så här, nu blir jag rörd. Vi kan ju alltid adoptera. Och då blev jag jättelycklig. Så. Jag gråter så mycket, så nu får vi ta in lilla Celi. Här är hon. En applåd tycker jag. Hej Celi. Hej. Hej. Och då kom hon? Då kom hon. 2 år ungefär efter Oscars död? Jajamän, bra, precis 2 år så kom Celi in i vårt liv. Ja, 10 år sedan, och nu sitter vi och gråter igen, Susanne. Ja. Oj. Oj. Ja. Välkomna, Susanne. Tack. Och Anders. Tack. Ja, det var starkt ögonblick, och många hörde av sig och velat se det här igen, undrat så hur gick det sen. Vi ska inte riktigt avslöja det, men det här blev ju en fantastisk upplevelse naturligtvis. Mm. Och så gick sorgen hand i hand. Mm. Hur har ni hanterat det? Hur ser sorgen ut efter Oscar idag? Ja. Den finns ju fortfarande kvar, så är det bara. Men det var en som sa en gång att tiden läker alla sår, men det blev det mindre och mindre, och anser jag i alla fall. Men vi tänker ju på, eller jag tänker på honom väldigt ofta, så visst är det så. Men, och pratar om honom. Och pratar om honom givetvis. Mm. Hur gammal skulle Oscar varit idag? 34. Mm. Mm. Han kämpade, det vet jag att ni berättade, väldigt mycket. Och gav er på något sätt väldigt mycket tröst. Ja. Det gjorde han ju, för han förmedlade ju också att för det vi brukar säga när någon har frågat
det är ju att Oskar kämpar ju först för sin egen skull. Och sen så i slutet så kämpar han för vår skull. Mm. Och det var ju när vi vågade släppa taget om honom som han fick liksom friden att dö helt enkelt. Och Oskar, jag tror vi har några bilder på hur han såg ut från början. Han var ju en snygg, i sportig kille med flickvän och som var helt frisk. Och så plötsligt så bara drabbas han av den här förfärliga hjärntumören. Ja, han fyllde 19 på en fredag och på onsdagen efteråt så hamnade han i koma. Det är helt otroligt. Ja. Men sen så höll han sig vid liv verkligen. Ja. Och gick igenom jättetuff behandling om jag minns rätt. Mycket tuff behandling. Som fanns då. Det tuffaste som fanns då. Och han sa, bara ge mig. Ge mig bara allt. Och så ville han då, frågade han då om vi kunde hjälpa honom och kämpa med honom. Så det gjorde vi då i 20 månader. Mm. Och det var ju naturligtvis svårt att se. Ni hade mer bilder då. Vi har fått dem utav er också. Det är bilder där som visar på bland annat kortison och så, som gör att man sväller upp väldigt. Och han tappade synen så småningom också. Ja, det där är ju där ungefär 3-4 månader innan han dog. Den lilla Celi som sen kommer in där på slutet adopterade ni. Ja. 2 år gammal. Nej, hon var 13 månader. 13 månader var hon bara. Hon var 2 år när vi var här. Ja, jag menar det. Hon 2 år när vi ser henne på bilderna. Men hon var 13 när ni fick henne. Och sen bestämde ni för att adoptera en gång till. Ja, det var faktiskt... jag tyckte att Celi skulle ha ett syskon. Därför att vi är en sån liten familj och det är viktigt att ha nära och anhöriga. Inte minst med tanke på vad ni har gått igenom. Nej, precis. Så vi bestämde oss ganska fort att börja med den processen igen. Och då är det lite bråttom, för de ändrar ju bestämmelserna då. Oh ja. Det hade de faktiskt gjort redan när vi hade bestämt oss, men då var det bara ett förslag. Sen drevs ju det igenom. Så det vart ju då väldigt bråttom att lämna in papperna då, för att vi annars skulle vara då för gamla. Innan vi faktiskt ropar in de här 2 barnen som ni har med er, som har blivit mycket större nu, så ska jag bara fråga. Det var ju en fantastisk stark det här att du var beredd att lämna Anders för att han skulle kunna skaffa barn. Hur kändes det, Anders? Ja, det var starkt. Det är häftigt. Alltså, så är det. Men då bestämde du att det ville du inte. Nej, det var ingen bra alternativ. Nej, inte det. Hörrni, nu tar vi in dem. Jag behöver gråta igen, Susanne. Välkomna in här. Celi kommer här först och med sig så finns också Axel. Välkomna. Ska ni flytta lite närmare mig? Ja, där kan du sitta, Axel. Jag har ju fått en sån fin bok av dig här. Jag måste ju bara visa den, Axel. Du är ju en riktig konstnär. Ja, du har målat teckningar och din klass har gjort det, va? Och så samlar ni in pengar till världens barn. Ja. Hur gammal är du? 9. 9 år. Och var bor ni någonstans nu då? Stenträsk. Som ligger, vet du? Någonstans utanför Jokkmokk. Jokkmokk ute. Långt ut? Ja. Ja. Celi, när du var där så gullig, 2 år kom du. Och du trodde att du skulle få melon. Och det var ju mig du skulle träffa. Så du blev lite besviken, tror jag. Det är bara clementiner här, sa du. Kommer du ihåg någonting av det här? Nej. Nej. Hur är ditt liv där uppe i Jokkmokk? Det är bra. Det är bra, ja. Hur gammal är du nu? Jag är 12. 12 år. Och vad går du i för klass? 6an. Mm. Nu såg ju ni bilder här. Mm. Pratar ni mycket om Oskar? Ja. Nej, säger Axel. Inte så mycket. Inte så mycket. Men inte du kanske, men ni brukar fråga. Det tycker jag är kul, att vi får ju som andra frågeställningar nu, som hur länge fick Oskar vara ute på kvällen? Och, är det Celi som frågar det? Ja, och vad tycker du? Det ska vara lika. Ja, det måste ju vara lika. Fick han vara ute länge, eller? Nej. Jo. Okej, vad brukar du fråga då? Jag brukar till fråga om det här var Oskars grejer. Mm. Sen typ ryggtecken och det stod hans namn. Mm. Och då gick jag ner till mamma och frågade, är det här också Oskars ryggsäck?
Och då sa hon ja. Och då sa jag att om det var mamma som hade skrivit, så då sa hon, då skulle jag gå upp och packa medan jag var på iPaden. Mm. Aha. Okej, okay, så du fick den? Mm. Ja. Ja, du hör den nu. Mm. Ja, vad bra. Hur, du var ju, du är äldre, Celi, och vad pratar ni om då? Förutom att du frågar hur länge han fick vara ute. Ja, hur gick i skolan för han? Ja, hur gick det då? Ja, det gick bra på vissa ämnen. Ja. Mm. Är det lätt att man gör Oskar till en person som bara var jättebra på allting och en god person? Måste man inte veta om han var lite busig och sådär också? Vad brukar de berätta då, då, dina föräldrar? Att han tog mamma under armen och så gnuggade han så här i skallen. Aha. Det är bra att veta att han var precis som alla andra. Men jag kommer också kunna göra det när jag är lite längre. Ja, okej. Just det. Men är det så att ni, han finns liksom i vardagen, låter det som, med ryggsäck och... Ja, det är ju som, det är så att barnen har ju en död storebror fast... Ja. Och han i himlen. Mm. Men alla hans saker så kan, ja, de saker så påminner ju om honom. Ja, fast det är ju liksom inget ledsamt. Nej. Utan det här är ju liksom bara som, ja, vi har ju en död morfar, vi har en död farfar. Så att jag menar, och farmor. Och farmor. Mm. Så att det är inte så konstigt. Och så har vi ju bilder på dem så vi kan, när vi går ner vid trappan så finns ju sådana där tavlor och så ser vi ju, så kan vi titta på Oskar och så minns vi honom och så glömmer vi aldrig honom. Nej. Vad tänker du om Oskar då? Vem var han, tror du? Min storebror. Ja, han var bra på idrott, va? Ja, han gillade jättemycket badminton. Ja, just det. Mm. För det såg jag på korten vi nere där och egentligen skulle vi alla titta med då. Var jag så himla tröst så jag gick upp. Ja, så är livet. Ja. Celi, är det sådär så att du känner att det är sorgligt att prata om Oskar? Att mamma och pappa kan bli ledsna och sådär? Så kan det ju vara ibland. Ja, ibland. Ja. Tycker du det är jobbigt då? Nej. Nej. För det är klart att ibland blir man ju ledsen när man saknar någon sådär mycket. Mm. Vad kommer du ihåg någonting från när du var liten? Vad kommer du ihåg... Du var ju bara 13 månader när du kom, men kommer du ihåg någonting av hur du var hemma? Nej. Jo, jag hade rosa väggar. Rosa väggar. Det är sådana här viktiga grejer som man kommer ihåg. Ja, i rummet. Ja. Ja, det stämmer. Mm. Och så att jag inte tyckte om grönsaker så rullade jag ner för bordet och ner till hunden. Mm. Har det varit så att du har känt att du ser annorlunda ut än mamma och pappa och att det här med att du är adopterad, brukar ni prata om? Har det varit jobbigt? Nej. Nej, men jag vet om det. Ja, och då berättar du det för dina kompisar? Ja, de vet ju om det. Mm. Ibland är det så att vissa vill inte prata om att adoption överhuvudtaget och andra tycker att det är självklart. Mm. Men jag är ju också bestämd också att vi, när barnen frågar så svarar vi. Och vi svarar bara på det de frågar. Mm. För det kommer eftersom. Men ni har inte varit i Kina? Tillbaka. Nej, nu ska vi. Men jag vill. Du vill det, ja. Vi ska det. Ska du... Någon gång ska vi åka. Vi ska bli lite äldre först. Mm. Mm. Det är ju så att Oskar, han dog ju av en jättejobbig sjukdom som satte sig i hjärnan, en hjärntumör. Kan, går ni och tänker på sådana här saker? Nej. Sjukdom och sånt? Nej. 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 Det låter ju bra. Det tror jag inte. För det är ju ingen idé. Man blir varken frisk eller sjuk av att tänka på det. Nej. Hörrni, vad fantastiskt att se er. Vi har pratat så mycket om er och att vi undrar så hur det har gått. Och så kom Axel också. Det var jättekul. Både Celi och Axel var ju med här. Det känner man ju inte igen. Det var ju pytteliten. Hörrni, ha det så bra. Är det mycket snö i Jokkmokk? Jag tror det, för det börjar snö. Du såg att på tv att det skulle börja snöa. Ja. Anders satt och skrattade lite åt oss stockholmare som hamnade i kaos. Det där är ni vana vid förstås. Det är många där norröver som har skrattat åt oss, tror jag. Hörrni, tack för att ni kom hit. Och tack, vi hör av oss och ser hur det går för er. Tack snälla. Tack. Tack.